Okej, hej och välkomna till min första video. En sak, jag har inte ett stall. Som ni ser har jag två stall. Och där är ett och där bakom, det där bruna, det är grupp 3 stallet. Men det är så nu för att jag inte hinner göra klart allt och sådär. Ja, men jag tänker så här att jag bara kommer visa det här. Jag kommer inte säga vad det här är. Alltså jag kommer inte säga, jag kommer bara säga. Men jag säger det snabbt nu. Det sa väl trends. Bommar, gubbar, djur. Sån här grejer som håller upp. Där är de enda jag har liksom. Det är de här de enda jag har. Jag har ju flera av dem. Ja, men de här i alla fall. Det är de som håller upp hindren. Sen har vi sadelpengare. Vi har gubbar, djur, mat, hjälmar. Och grimskaft och grimmor. Här är de. Det är, jag har en till så. Det är ponjer. Kolla, den här rosa. Focus. Den här. Rosa i alla fall. Den rosa. Har i alla fall en vuxen. Och den blå är en tvär. Sen har jag en grön också. Som är till... ponny, så jag kan visa den för den var ganska nära mig. Det här är den gröna till ponny. Det är den som inte har någon metallen. Men det är den gröna till ponny. Men så tycker jag att vi sätter igång och kollar i stallet. Okej, men först när man här då. Vi kan bara lossa, men nu öppnar vi stallet. Första gången idag. Så nu då öppnar man här. Såklart jag har stängt. Alla hästar här är i en grupp förutom de här bredvid den vita hästen där, för att han ska vara en privat häst helst, om ni fattar vad jag menar, häst helst, att det ska vara en privat häst helst, att det ska vara en privat häst mest liksom. Men ja, han har inte kommit in i den gruppen. Och jag vet inte om jag ska göra det. För det är bara grupp 3 som har platser kvar. Jag har ju grupp 1 också. Men ja, vi kommer in här då. Och här har vi Jack. Han som inte har någon gruppen. Och hans lilla fall pricken. Och alla är i fall för ett pussel. Och han har, och Jack har fått lite mat där. Det där gräset där, det torkade gräset där. Och äpplen, för alla brukar få det. Men Pussel har inte fått det, tror jag. Jo, han har fått lite, för han är en ny häst. Han är den nyaste. Och ja, Pussel. Aj, du kanske borde komma fram, Pussel. Han gillar inte att komma fram mycket. Ja, Pussel. Han har fått morötter och gräs. Och jag vet inte vilken ras alla de fyra är, men ni får gärna säga det till mig. Ja, det var han. Han är Pussel, Jack och Pricken. Vi har Rixie och hennes föl Spring. Och hon har gräs och äpplen. Det här är lite snabb idag. Och här är Molly, hon har ätit upp sitt gräs. Och här är Ville och hon har rödbetor. Jag vet inte om de gillar. Ja, men det är allt som finns här nu. Så kommer nästa video med andra. Hej då, tack för att ni tittade. Och ge gärna en like.